Ukrainas motoffensiv ska det handla om nu. Den har ju pågått i en dryg vecka och priset är högt. Det rapporteras om stora förluster på båda sidor. Ja, det gör ju det. Vi har med oss överstelöjtnant Peter Lindén nu. Vi ska prata om vad som händer här närmast. Det pratas ju bland annat om att Ukraina ska trappa upp den här motoffensiven ytterligare. Välkommen hit. Tack för det. Det är ganska knapphändiga uppgifter, men vad vet vi om Ukrainas motoffensiv så här långt? Man rör sig nu söderut egentligen på fyra, fem olika täter kan man säga. Men än så länge är det lite trevande och ska säga initialt för att känna sig fram utvecklingen i det. För parallellt med det här så pågår ju resten av kriget som det har gjort över tid. Mm. Med terrorbombningar som vi har sett de gångna dygnen. Med de strider som har varit hela vägen upp mot norr och så. Det pågår ju hela tiden parallellt det också. Mm. Vi ska anropa vårt team också, Martin Gustafsson och Johan Fredriksson, på väg hem från Ukraina. Finns med oss nu från Moldavien. Och Johan, vad är din bild av motoffensiven? Jag vet att ni har varit mycket nära fronten. Ja, vi var ute vid fronten igår, i förrgår, och det är ju så att ukrainarna är mycket, mycket tacksamma över det stöd och den hjälp de får ifrån Sverige, USA och många andra västländer. Men resultatet den senaste veckan blottlägger ju det faktum att de ukrainska markstridskrafterna saknar en viktig pusselbit. Det är luftunderstöd. Man har inte tillräckligt med helikoptrar och flygplan som kan skydda ovanifrån. Och dessutom så saknar man ju mobila luftvärnsförband som kan jobba lokalt nära fronten. Och det här gör ju att den här offensiven kommer att bli mycket kostsam och komplicerad. Dessutom har ju ryssarna haft månader på sig att bygga upp ordentliga försvarslinjer, och man har ju bland annat minerat varenda potatisåker och varenda fält som gör att det blir otroligt dödligt att ta sig fram för de ukrainska soldaterna. Mm. Du har rapporterat från Ukraina flera gånger sedan den storskaliga invasionen förra året. Vilka är dina reflektioner efter den här resan? Ja, det är ju att ukrainarna givetvis känner en stor tacksamhet över det stöd de får, men att de är oroade över den långsiktiga planeringen från de västliga huvudstäderna. Finns det ett stöd under lång tid? Det här kanske inte går så fort som alla önskar. Finns det då pengar, intresse? Tappar allmänheten i Västeuropa, Europa, EU intresset för Ukraina? Är vi villiga att stödja Ukraina på lång sikt? Det här invasionskriget från Ryssland har nu pågått i nästan 500 dagar. Och det är ett illegalt anfallskrig, och det verkar som om då omvärlden kanske inte riktigt är förberedda på att det här ska ta väldigt lång tid. Vad vi förstår, Johan, så kostar det mycket, den här motoffensiven, på båda sidor, i människoliv och även materiellt förstås. Vad säger ukrainarna om det, att det här kommer till ett väldigt högt pris? Ja, varenda ukrainare känner ju någon som är vid fronten. Det är vänner, grannar, släktingar som befinner sig i den här dödliga situationen. Och alla, många har också upplevt att folk har dödats, omkommit och dött, eller dödats i striderna. Men Ukraina väljer ju den... De säger inte hur många människor som dör. Det kan de inte göra för att dämpa stridsmoralen, och de hävdar ju bestämt att det är den ryska sidan som förlorar enorma mängder soldater och att de ukrainska förlusterna är begränsade. Sen om det stämmer eller inte, det vet vi inte. Mm. Tack så mycket, Johan Fredriksson och Martin Gustafsson, just nu i Moldavien, alltså på väg hem från Ukraina. Om vi ska prata mer om den här motoffensiven, så har den hittills beskrivits som sonderande attacker. Vad menar man med det? Man börjar på flera ställen egentligen ganska brett att känna sig fram med mindre enheter, kompanier. Och det är också de då som i några fall nu har saknat luftvärnsunderstöd, eftersom det är på flera ställen. Och man måste ju också ha luftvärn runt civila samhällen och annat. Och det gör att man i några lägen inte har kunnat just förse de här framstötarna med luftvärn. Och de har då blivit fått väldigt hårt motstånd där. Får man nu framsteg någonstans där, så kommer man kunna fylla på dem med bataljon, kanske brigadstorlek som rör sig då söderut. Vad är skillnaden mellan kompani och bataljon? Kompanierna, om vi nu pratar stridsvagnar, så kan det röra sig om kanske då ett tiotal stridsvagnar, 10-12 kanske. Och sen flera sådana bildar då en bataljon, och flera bataljoner bildar en brigad. Så att på det viset så är det här de första trevande fingrarna i det som kanske blir
händer efterhand och en knytnäve om det nu visar sig fungera då. Men det är just det att man vill ju än så länge, eller av flera skäl så har man inte kunnat välja kraftsamling. Så att man rör sig egentligen mellan Kaovka-dammen som vi ser här i mitten och hela vägen bort hit mot Volnovacha på 4-5 olika ställen med 25-40 kilometer emellan. Och där har man befriat 7 byar, 100 kvadratkilometer, men det är ganska lite ändå hittills. Så att ja, det är sonderande än så länge och det är säkert enligt plan. Men det är dyrt redan nu. Det kommer att vara än mer dyrt efterhand som man tar sig igenom fler försvarslinjer. Mm. Du berörde det precis där, men kan man prata om några betydande framgångar för Ukraina i den här offensiven? De vill ju visa det och påvisa det också. Det är just då de här siffrorna kommer upp med 7 byar. Och det är ju ett framsteg naturligtvis. Men det de ju ser framför sig är att komma territoriellt sett längre söderut så att man når ner till det som väl på någon typ av sikt i alla fall är målet att komma ner hit så att man kan göra någonting åt målen på Krim. Då. Och dit kommer det att ta tid. Men vi ser nu också hur man exempelvis nere vid Berdyansk har slagit ut stabsplatser och annat på samma sätt som man gjort tidigare nu också då med en stabschef i en av arméerna som stupar häromdagen. Mm. Är det din bild att ryssarna bjuder mer motstånd än förväntat? Nej, det var förväntat och de har förberett sig länge. Så det Ukraina gör här, det är det ju ingen annan krigsmakt eller försvarsmakt som har gjort i modern tid. Alltså att gå till offensiv mot en förberedd stormakt utan att dessutom ha någon typ av luftkapacitet egentligen att orda om på det viset. Så att det är ju helt extremt och dessutom med nytillförd materiel och nyutbildade. Så man har vetat att det här blir svårt och det kommer att ta tid. Mm. Stoltenberg var inne på det igår att Ukraina levererar över förväntan och har gjorts under hela kriget. Du sa att det kommer ta tid. Vad kan vi vänta oss? Det är väldigt dynamiskt så att vi får ju se. Ska man prata om att när den här offensiven är lyckad eller inte så borde man ju veta vilka målen för den är. Och det vet vi ju inte hur långt man vill komma geografiskt i det här. Men jag tror att vi fortfarande är där att offensiven kommer nog att vara under sommaren och kanske en bit in i höst. Vi kommer inte att se något avgörande av kriget så här definitivt i år tror jag inte. Kommer priset fortsatt vara högt också? Definitivt. Än så länge högre på ryska sidan och det är det man hoppas på. Men de slåss ju nu bokstavligen för överlevnad så att motivationen är ju högre än nu på ryska sidan också. Mm. Tack så mycket överste löjtnant Peter Lidén för att du gav oss den här uppdateringen. Tack.